tyst här och så ska den kraften inspirera till en rörelse som man kan säga gör struphuvudets vibrationer och rörelser synliga. Och det är lite spännande för Steiner har ju sagt, ja, men jag ser det där bara, jag vet det där bara som bara risky business, man vet liksom inte, man kanske hittar på bara. Alltså hur ska man veta om det är på riktigt? Men under tiden så har man utvecklat såna här möjligheter att man kan synliggöra just den här luftrörelserna kring struphuvudet. Då ser man att det är mycket av de formerna som han säger motsvarar till exempel de olika ljuden. Det stämmer ganska bra. Så att vi örtmister blev jätteglada när vi såg det. Yes, gud, vilken tur. Alltså det hade ju kunnat vara en myt också som man går på. Man vet ju aldrig. I alla fall, så nu försöker jag då att översätta in i rörelsens språk. Det som jag har upplevt här delvis, jag kan direkt avslöja att den här sektionen, den här sparat ut. För att jag visste inte vad jag skulle göra där, helt enkelt. Och ni kommer att se färg också till exempel. Jag vet att Hilma hade just det gula och det blåa, de här liksom motsatta färgerna. Som hon också tillordnar det manliga och det kvinnliga. Och för vissa lite överraskande. Det gula tillordnar hon ju det manliga principen, eller det manliga, inte mannen, utan det manliga principen och det blåa, det kvinnliga. Hur kan det liksom komma till en harmonisk, till ett harmoniskt samklang? Jag gör nu, och sen kanske en liten första fråga. Det här ska jag, mina elever har tagit tid, 3 minuter ska vi ta.
översättning, men sen är det tolkningsfråga. Man kan ju göra det på oändligt många sätt. Så att det finns för varje bokstav, kan man säga, finns det en rörelse som man sen naturligtvis kan modifiera åt alla möjliga håll. Men det är ett intressant och stort kapitel. För varje vokal finns det en magnetrörelse som står bakom. För varje konsonant, ljudrättstecken som står bakom. Så det blir liksom mikrokosmos och makrokosmos. Men det skulle ju bli en lång föreläsning. Det som vi tyvärr inte har tid med. Vi går in i restaurangen. Ni som vet vad det är kan väl hjälpa till.